Hej, jag heter Åsa Kronqvist och jag är IT-pedagog på Lärandresurscentrum på Högskolan Kristianstad. Jag ska prata en del om vad du behöver tänka på när du planerar för en nätkurs. Nätkurs, är inte det precis samma sak som en vanlig kurs? Bara det att man gör det via nätet istället? Nej, inte riktigt. En del av de saker som du brukar göra i dina vanliga klassrumsförlagda kurser kanske inte alls fungerar likadant att göra på nätet. Och andra saker som du inte brukar göra kan vara väldigt bra att göra på nätet därför att förutsättningarna är annorlunda. Så vi tar och börjar från början. Det första du behöver tänka på när du planerar en nätkurs, det är hur du ska informera dina studenter. Och det är ju något som man väldigt sällan behöver tänka speciellt mycket på i en vanlig kurs i klassrummet. Därför att där kommer informationen så naturligt. Du träffar studenterna och du berättar vad det är som ska hända nästa gång. Och om det är någon som har missat eller någon som inte har förstått så är det väldigt naturligt att man frågar. På en nätkurs fungerar det inte riktigt likadant och det kan vara mycket svårare för studenterna att komma sig för med att fråga dig. Och därför är det viktigt att du som lärare på nätkursen tänker på att vara så tydlig som du någonsin kan och vara väldigt noggrann med din information. Ett bra trick det är att försöka hitta en regelbundenhet i informationen, till exempel att du en gång i veckan går in på kursens anslagstavla och skriver några ord om vad det är som ska hända i veckan och vad det är studenterna förväntas göra och var någonstans i processen du tror att de befinner sig eller räknar med att de befinner sig. Nästa sak du behöver fundera över är vilket kursmaterial dina studenter behöver. Vilket kursmaterial du ska publicera på plattformen till dem. Ofta blir det rätt så mycket kursmaterial. Och då kan det vara en bra idé att fundera också över vilken struktur du ska lägga materialet i. Och här kan det vara ett bra trick att du tittar på kursplanen. Om det redan finns en tydlig struktur i kursplanen med olika moment eller med delprov eller något sånt, så försök att göra en struktur i kursen som avspeglar det, så blir det enklare att hitta rätt bland kursmaterialet. Du kan också behöva fundera över vilken form ditt material ska ha. Om du ska ha texter, bilder eller inspelat material. Väljer du att ha texter så rekommenderar jag att du skriver texterna i ett program där du kan formatera. Att du kan sätta rejäla rubriker och underrubriker och ställa upp texten så att den blir lättläst. Och att du sen gör om texterna till PDF-er. För på så vis blir de mycket mer lättlästa och studenterna kan också välja att skriva ut dem enkelt ifall de vill. Om du ska använda inspelat material och vill göra föreläsningar, så tänk på att det där med att en föreläsning ska vara 90 eller 120 eller 180 minuter lång, det är bara en schemateknisk konstruktion. Och det finns ingen anledning att du ska prata längre än vad som verkligen behövs för att säga det viktiga. Du gör dig själv en stor tjänst ifall du dessutom delar upp ditt material så att du gör mindre och kortare föreläsningar. För på så vis så har du ett material som blir lättare att uppdatera ifall det är någon del i föreläsningen som behöver förändras. Och det gör det också lättare för dina studenter för att då kan de gå direkt på just det de då behöver. Kanske behöver du inte säga allting i föreläsningar som du brukar säga i traditionella campuskurser. Utan fundera på om du kan göra föreläsningar som mer är inspirationsföreläsningar för att studenterna ska komma in i kurslitteraturen. Eller klargörande föreläsningar för att man ska komma igång med en uppgift. Eller på annat vis liksom dela upp det och göra lite kortare bitar. Kom också ihåg att det finns massor av material på nätet. Och det är helt okej att länka till kursmaterial på nätet. Men tänk på att göra schyssta länkar. Det vill säga av länken så ska det tydligt framgå att nu går man faktiskt till någon annans sida. Så att den som har gjort materialet får credit för sitt material. Och ytterligare en idé är ju att du faktiskt uppmanar dina studenter att själva leta kompletteringsmaterial på nätet och tipsa varandra om det i eller utanför kursmiljön. Kommunikation är viktigt i de flesta kurser och det gäller naturligtvis nätkurser också. När det gäller just nätkurser så brukar man skilja på synkron och asynkron kommunikation. Det vill säga den synkrona är den kommunikation som sker när vi är online samtidigt. Som till exempel i en chatt eller i ett videomöte. Och den asynkrona kommunikationen, det är ifall man diskuterar till exempel i ett diskussionsforum. Bägge delarna har sina fördelar. Synkron kommunikation kan skapa en större närvarokänsla, vilket kan verka väldigt motiverande för studenterna.
medan den asynkrona kommunikationen i ett forum ger mer tid för reflektioner och för lite längre svar och djupare frågor. När det gäller kommunikationen mellan dig och dina studenter så är det väldigt praktiskt att sätta upp någon slags allmänt frågeforum i kursen och uppmana studenter att skicka frågor som handlar generellt om kursen eller om upplägget eller om kurslitteraturen till det generella frågeforumet. Dels är det nästan alltid så att är det en student som undrar över en sak så undrar förmodligen fler, men alla kanske inte har vågat ställa frågan. Och i och med att frågan ställs i ett forum så får ju alla veta svaret. Och dessutom är det kanske så att när det gäller en del frågor så kanske det finns studenter som mycket väl vet svaret, och då kan också studenterna svara varandra i frågeforumet. I många kurser gynnas lärandet av samarbete mellan studenterna. Och där kan du som lärare välja att du sätter upp samarbetsmiljöer inom kursen. Du kan göra gruppmappar där bara vissa studenter kommer in i mappen, eller du kan göra gruppdiskussioner där studenterna kan diskutera i grupp. Men du kan också välja att inte göra det utan istället uppmana studenterna att själva hitta sig de samarbetsformer som passar dem. Det kan ju vara så att någon grupp föredrar att samarbeta via Facebook, någon annan grupp kanske hellre skriver i ett delat dokument på Google Drive och någon tredje grupp kanske helst av allt vill träffas och ta en fika. Så det är helt okej att låta det vara gruppens val hur man väljer att samarbeta. Ofta kan det vara lite trögt i början att komma igång med samarbete i nätkurser. Och ett sätt att överbrygga den trögheten, det kan vara att du ger en relativt avgränsad och konkret uppgift som en första uppgift när man ska samarbeta i grupper. Det finns många sätt att examinera i en nätkurs. Från traditionella tentamensfrågor till att studenterna gör multimediala presentationer och presenterar för varandra i ett online-seminarium. Förutom att du behöver fundera igenom själva examinationsuppgiften så behöver du också fundera igenom på vilket vis den ska vara tillgänglig och för vem den ska vara tillgänglig. Är det så att det är examinationsuppgifter som bara ska läsas av läraren och där läraren ska ge en personlig respons till studenten eller till den grupp av studenter som har lämnat in uppgiften? Eller är det så att alla uppgifter ska vara tillgängliga för alla studenter för att man ska läsa varandras inlämnade arbeten och kanske ge varandra kommentarer? Du kan också behöva tänka igenom tidsaspekten. Ja, det är ju självklart att det finns en deadline för en examinationsuppgift. Men ska det också finnas en tid för liksom hur länge man får lov att jobba med den? Om du har en online-tentamen, ska den bara gå att jobba med under 2 timmar? Eller om du har en inlämningsuppgift, ska man få veta inlämningsuppgiften redan vid kursstart eller ska den komma först senare? Den typen av tidsaspekter är viktiga att också fundera igenom. Det kan vara frestande att köra multimediala uppgifter i och med att man är på nätet, och det kan ge väldigt mycket om man gör det. Men tänk på att inte göra dem för tekniskt avancerade, om det nu inte är ett lärandemål i kursplanen att studenterna ska behärska en viss teknik naturligtvis. För är det inte studenternas tekniska skicklighet som ska bedömas, så kan du heller inte göra en uppgift där studenterna riskerar att misslyckas för att de inte klarar av tekniken. Då kan ju ett bra trick vara att du helt enkelt funderar igenom uppgiften och tänker, hade jag själv klarat av att göra den här uppgiften eller ej? Lärplattformar ger ofta ett bra stöd för den administration du behöver utföra som lärare. Till exempel så finns det ett stöd för att få alla resultat sammanställda på ett överskådligt sätt. Och där kan du ju behöva fundera över om du ska utnyttja de funktionerna. Det finns också möjligheter att göra gruppindelningar så att det blir tydligt i kursytan vem som hör till vilken grupp. Det är viktigt att studenterna upplever att du är närvarande och lättillgänglig i kursen, så att de vågar ställa frågor när de har kört fast eller när de undrar någonting. Men det är också viktigt att ge realistiska förväntningar och att du inte lägger mer tid på kursen än vad du har fått utrymme för. Och därför kan det vara en väldigt bra idé att i kursen tydligt från början tala om att jag kommer att svara på frågor till exempel varje måndag. Jag kommer att finnas tillgänglig för chatt på torsdag eftermiddagar mellan 3 och 4. Eller vad det nu är som passar dig som lärare i kursen. Så att studenterna vet precis vad det är de har att förvänta sig av dig och av kursen. Om du är lärare på Högskolan Kristianstad så får du hjälp av oss på Lärande Resurscentrum att komma igång med din nätundervisning.
Och vi har också en väldigt omfattande hjälp online där du kan lära dig i din egen takt de olika praktiska verktygen på It's Learning och hur de kan användas i en nätkurs. Varmt välkommen att höra av dig!